Hej! Välkommen till kapitel 3. Siffror. 0, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Man kan också säga 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40, 50, 51, 52, 53, 54. Så inte O. Man kan säga både och. 91, 92, 99 eller 99. 100, 101, 102, 100, inte 100, 100, 100, 200, 300, 1000, 1000, 1000, 2003, 1,000,000, O, 1,000,000, 1,000,000,000, 1,000,000,000. 900,
100, 99 000, 999. Den här siffran. 999 999. År säger vi 1800. 1900. 2000. Till exempel 1845. 1984. 2022. 2022. 2022. Det är år, årtal. Säg jämna tal. Jämna. Jämna tal. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Jämna. Säg jämna tal. Säg udda tal. Udda. Det här är udda tal. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Udda. Räkna. Räkna. 1, 2, 3, 4. Det är räkna. Eller 1 plus 1 är lika med 2. Det är räkna. Räkna baklänges. Baklänges. Ng. Räkna baklänges. 40, 39, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32. Baklänges. Räkna framlänges. Framlänges. Nges. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Räkna baklänges. Räkna framlänges. Nu ska vi titta lite på uttal. Uttal. 20-ljudet. 7-ljudet. 20. Tjej. Tjäna. Kemist. Kina. 7-ljudet. 7. Skild. Skiner. Chaufför. Chaufför. Kanske. Position. Position. Träna många gånger. Nummer 2.
Vilken gata bor du på? Jag läser. Du läser efter mig. Träna melodi. Vilken gata bor du på? På Linnégatan. Jaha. Där bor min mamma också. Vilket nummer bor hon på? 68. Du då? 14. Hur många barn har du? 7. Oj. 3. Vad har du för telefonnummer? 0792 32 47 89. Okej, tack. Jag ringer dig imorgon. Jag ringer dig imorgon. 4. När är du född? När? Vilket år? När är du född? 1973. Du då? 1981. Jaha. Samma år som min lilla syster. Samma år som min lilla syster. 5. Morfar. Är du gammal? Mammas pappa. Är du gammal? Oj, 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 ja, jag är mycket gammal. Ja, men hur gammal är du? 100 år? Nej, så gammal är jag faktiskt inte. Faktiskt. Faktiskt. Vi läser faktiskt. Inte. Jag fyller 83 i år. Jag fyller 83 i år. 6. Hur mycket kaffe dricker man i Sverige? Mycket. Ungefär 150 liter per person. Ungefär 150 liter per person och år. Så en person dricker 150 liter per år. Per person och år. Ja, den här filmen har blivit lång, men den är ju bra, eller hur? Lycka till med svenskan. Vi ses i nästa video. Hej då!